I förra veckan intog 12 amatörer Mästerkocksköket i Stockholm. Kom igen, salt! Det här går åt helvete. Den inledande lagtävlingen blev en kamp mot klockan. Det är 13 minuter kvar. Där vissa lyckades bättre än andra. Sista tävlingen skulle sedan avgöra vem som var bäst. Jenny. Och som nu kommer att få en fördel i nästa tävling. Ikväll får vi reda på vad, då kampen nu fortsätter. Jag skäms rakt in i hjärtat. Och denna gång handlar det om att inte bli den första att tvingas lämna tävlingen. Någon måste bli den första, och det kommer att bli någon av er. I am a passionate child. Välkommen. Tack så mycket. Vi har kallat hit dig idag före de andra deltagarna. Finns en anledning. Du var ju bäst i Pavlova-tävlingen. Och nu så ska du få den fördelen som vi har lovat dig. Vad är det för något? Det kan ju vara att välja råvara, eller det kan vara att bli immun mot elimineringen till deltävling. Men jag har ingen aning. Dagens tävling kommer att bli en hemlig låda. En mystery box. Där innehållet blir en överraskning för alla deltagare utom för dig, Jenny. Du ska nämligen gå in i skafferiet och välja ut 10 olika ingredienser. Och det är alltså din förmån och fördel. The mystery box, den mytom omspunna mystery box. Yes! Och jag får välja den. Det här är en enorm chans för dig att kunna briljera. Men också att kunna vilseleda dina konkurrenter. Så tänk igenom dina val noga. Dina 10 minuter i skafferiet börjar nu! Jag tänker taktiskt. För jag vill att det ska vara en utmaning för alla. Oj, vad svårt det blev. Det fanns inte det jag ville ha. Så jag väljer enkla råvaror. För det är mycket svårare att få ihop en riktigt fin helhet med enkla råvaror. Kyckling. Så. Couscous. Marokkanskt. Det får bli marokkanskt. Här är ingen matlagningsjobbet heller. Underbart. Jo, där. Marokkanskt för att... Jag tror inte att så många av de andra medtävlande brukar laga marokkansk mat. Och därför kommer de ha svårt att hitta smakerna, tror jag. Jag lagar inte själv ofta marokkansk mat, så även för mig kommer det bli en utmaning. Jag hoppas att du är nöjd med ditt val av ingredienser. Nu är det dags att avslöja för resten av gänget vad du har valt för någonting. Dagens utmaning är, som ni möjligtvis kanske kunnat lista ut, en hemlig låda. Kul. Fan vad kul med mystery box. Jag har längtat efter det lite grann. Ja, det är fantastiskt. Alla samma förutsättningar att köra. Fan, det är riktigt kul. I lådan finns 10 ingredienser som är noga utvalda av Jenny. Okej. Hoppas du nu inte är bakning eller dessert. Låt oss laga mat. Jag litar på Jennys omdöme, för hon är duktig på matlagning. Jag tror att det kan bli spännande och det kommer nog bli roligt. Hon är smart. Varsågoda och lyft på lådorna. Oh shit, pommes frites. Ja, nu får man börja tänka till alltså. Ja,
vad ska man slå ihop av det här? Er uppgift idag blir att skapa en valfri varmrätt av följande ingredienser. Hel kyckling, lök, vitlök, torkade aprikoser, couscous, kalvfond, matyoghurt, saffran, citron och zucchini. Det fattas spiskummin. Det fattas koriander. Men det går säkert att få till någonting utav det här. Jag vet inte hur hon har tänkt här med de här grejerna alltså. Vad är det hon vill få fram? Hon vill ju få en fördel i det här. Hon måste ju ha en plan med varför hon har lagt de här grejerna och lagt dem. Ja, nu gäller det att tänka till här alltså. Jag hade inte hoppats på kyckling och couscous. Det är det värsta jag vet, båda två. Couscous på marokkanska betyder torrt, torrt, har jag hört. Tillagning av kyckling, som är huvudråvaran, kan vara lite trickigt. Aldrig understekt, aldrig överstekt. Den ska alltid vara saftig och fin. Ni har 75 minuter på er att göra er egen fria tolkning av de här ingredienserna. Och vill ni vara kvar i den här tävlingen så är det dags att visa det nu, jag lovar er. Vi vet att ni kan. Lycka till. Tiden börjar nu. Absolut ingen aning om vad jag ska göra. Jag får bara hitta på. Det får gå som det går. Kan börja på att dra på couscousen i alla fall. Och sen måste tankarna och flöda och kreativiteten flöda under tiden som vi har på oss nu. Jag vet inte vad som kommer slå ihop för någonting. Men gott måste det bli. Jag tänker göra någonting som jag aldrig har provat förut. Fylla kycklinglår. Jag är inte alls särskilt taj på att filera de här kycklinglåren. Men jag tänker att jag testar. Det första jag gör är att jag skär mig. Och det här, alltså det känns bara som att det här är en jävla skitstart. Vad ska jag göra? Jag måste vara säker här. Jag kan inte improvisera. Jag känner mig någonstans mellan lugn och panik. Ingen panik, det kommer inte att leda någon vart. Men för lugnt kommer inte att leda någon vart heller. Ska jag använda allt? Nej, ja. Kom igen, nu kör vi. Det är sjukt svårt att arbeta med den här plasthandsken. För att den är i vägen, den är för stor. Så jag får bara ladda om och fortsätta och fokusera på maten och det jag ska göra och skita i allting annat. Hur känns det? Det känns bra. Jag blev lite rädd för couscous för att jag aldrig lagat det. Du har lite snyggt, lite ordning och reda. Ja, jag tycker det är viktigt. Speciellt ja, om man åker med kyckling. Så ja, att, perfekt. En skärbröd kyckling, en för grönsak ram. Ja. Ordning och reda i köket i AO. Speciellt när det är ett litet kök och nu ska vi arbeta med kyckling. Då är det extra viktigt. Räcker kryddorna, tror du? Jag hade ju önskat att jag hade fått välja fler ingredienser. Det hade varit mycket bättre att ha fler krydda. Lite ångest faktiskt med fördelen just nu. Var det verkligen ett smart drag att ge mig in på någonting som jag inte känner själv att jag är världsbäst på? Berätta du, mästerkock, vad du har tänkt att göra. Det blir kycklingbröst och sen blir det couscous smaksatt med saffran, aprikos och sen så blir det vitlöks- och citronyoghurt. Och låren och vingarna, är de tar vi till sallad i morgon. Jaha. Och sen lite skrov här som vi får lite buljong på. Vi tänker på ekonomin. Så ja, vi måste göra det. Det är perfekt. Det är bra om man har och ska ha restaurang. Ska man tänka på ekonomin? Ja, visst. Det gör ju du där. Det här kan gå hur som helst, men jag känner mig ändå tillfreds med vad jag håller på med. Och det här känns i alla fall skönt. Hur går det, Hanna? Det går bra. Jag börjar med att skärma lite, men nu tycker jag att jag tar det lite lugnare. Men du är så ung, de där växer ut igen. Ja, eller hur? Jag pluggar i Uppsala till dietist. Jag känner något behov av att liksom upplysa människor hur viktigt det är att äta bra. Äter du bra så mår du bra. Jag har ju väldigt många matallergier själv. Och då blir det ständigt att jag får hitta lösningar på alternativ mat. Samtidigt får maten att smaka likadant. Och mina drömmar är att jag ska öppna egen restaurang. Och jag hoppas att den här tävlingen kommer ge mig en skjuts i rätt riktning. Vad har du för plan? Min plan är att göra en kycklinggryta. Jag håller på att koka av nu så jag får en god buljong. Okej. Okay. Jag saktas ner av att jag skurit mig. Och jag känner bara panik att få ihop smakerna.
Couscousen, jag måste göra om det 3 gånger. Och ändå är det inte ens som det ska. Jag känner mig så himla frustrerad. Couscousen är den enklaste. Och jag kan inte ens få ihop det. Nej, couscous är inte van vid och jag hinner inte få det som Frankrike. Den blir geggig varenda gång. Men du har valt att helgrilla din kyckling, va? Eller helrosta den. Mm. Och jag såg det nämligen och det tycker jag var ett klokt och roligt val. Men däremot så tog det lite en stund innan du fick in den i ugnen. Och ni har ju bara 75 minuter. Jag vet. Du ser här. Jag vände den redan. Det tog kväll bara på en sida. Det är frågan om den hinner bli klar, sa du. Och då får du väga av och tänka om du vågar höja värmen utan att den ska bli bränd. För att om inte den här blir klar, men är rå, då är du körd. Ja, nu är det 20 minuter kvar. Om jag hade varit köksmästare här nu, kock här, då hade jag varit på helspänn. För det är nu ni ska sätta ribban på hur det ska smaka och hur det ska se ut när ni presenterar er mat. Jag vet att det tar lång tid. Varför valde jag göra detta första gången i mitt liv här på Sveriges mästerkock i en så kritisk tävling? Julien, han bara står och filmar i sin couscous. Det var inte så här i Frankrike. Det skulle han tänkt på tidigare. Det ligger en platt fågel där. Ja, som med bröstet neråt. En bröstet neråt. Ja, det ska ligga med bröstet. Och sen ser jag sent in. Jag sa till honom det att om inte den här blir klar, då är du körd. Ja. Du vet ju att det börjar dra ihop sig nu, va? Ja, jag vet det. Inte så här att den torkar, men nu är den varm. Det ska inte vara råbiff där, jag tänker på det nu, det ska vara stekt. Absolut inte. Jag hinner inte. Kycklingen kommer vara rå, jag dör. Kycklingen får absolut inte vara rå. Den perfekta planen går käpprätt åt pipsvängen. Så otroligt korkat. Så här. Nu är det 15 minuter kvar. Hör ni det? Det måste nog öka nu. Ja, jag vet. Kör på. Du kommer hinna, men fokusera nu ordentligt. Ja. Men fan, kalabalik runt mig. Okej, jag är ju lite så här... Jag har mycket saker i luften. Det är typiskt Stina. Och jag kommer alltid att vara så. Stina. Hon verkar ha det lite tufft där borta. Alltså. Tycker jag med. Jag tror hon har svårt att liksom fokusera under de här förhållandena för att hon kan laga mat, men det ser ut som ett bombnedslag på hennes arbetsbänk. Alltså. Efter pausen. Nu är det 5 minuter kvar och den viktigaste tävlingen jag har varit med om hittills, så nu gäller det att skärpa er ordentligt. Vackra presentationer. Det ska vara gott som satan, tänk på det. Smakerna kommer inte fram. Jag får ingen fart på maten. Jag får inte fart på couscousen. Jag får inte fart på såsen. Jag får inte fart på kycklingen. Jag vet inte vad jag ska göra. Allting smakar bara samma. Det blir liksom saffran och citron i allt. Fasiken vad min tallrik ser tråkig ut. Couscousen är visserligen gul. Kycklingen är trist, grå. Vad ska jag liva upp det här med? Det enda gröna jag har är squash. Jag skivar på lite squash. 1 minut kvar. Det är stressigt som fan. Det känns som att jag har 8 armar som går åt alla håll. Jag är bläckfisk. Lista 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. 2, 1, 0. Nej. Jag vet inte vad jag ska säga. Det här var inget roligt. Jag trodde att jag faktiskt hade koll på läget, men jag fick inte till någon bra smak. Det smakar sunkigt. Det ser ut som någon har skitit i min tallrik. Det är liksom en hög med couscous och sånt. Var det sky på som var så lite saffransfärg, den har bara sugt in så det ser ut som någon rester av någonting bara. Och så... så ful. Det är inte optimalt. Jag hade behövt flera kryddor.
såklart mer tid, som vanligt. Jag hoppas att ni är nöjda med det som ligger på era tallrikar. För oss ska det bli ett stort nöje att smaka av det hela. Hanna, varsågod och kom fram. Jag skäms. Jag vill inte komma fram med den här tallriken för att jag vet vad de kommer säga. Hände det någonting när du skar i fingret eller liksom? Det blev lite ofokuserat på maten. Jag känner inte igen det överhuvudtaget. Allting upplevs väldigt, väldigt torrt och färglöst. Mm. Det känns inte som att det är färdigt. Det känns verkligen precis som du själv beskriver. Att du tappat fokus och bara kastat fram någonting. Mm. Ja. Tack. Vad fan håller jag på med? Jag kan så mycket bättre och jag är jättebesviken. Helena, varsågod. Och det här var en fantastisk kreation med de här tre råa. Eller hur? Det var en sån här panikgrej. Jag tyckte det var så dåligt med färg. Jag håller med dig. Men det är ju segt alltså. Det är torrt alltså. Det är det. Ja, ja. Vi får se. Mm. Tack. Det känns som att jag har åkt i dik och tagit med mig hela rätten och bara krascha. Det här var inte ren katastrof, men det är ingenting att vara stolt över heller. Du är en person som har det tempot som du har. Det är din läggning och din personlighet. Man behöver inte stressa, men man måste vara mer aktiv. Veta vad man gör och ha en liten plan i huvudet och sådär. Speciellt om du skulle gå och vinna den här tävlingen. Man kan inte laga mat som en snigel när det sitter 70 gäster på lunchen och hovmästaren står och skriker. Men tack så mycket. Tack själv. När jag vet vad allting finns och när jag vet vad jag ska laga, då kan jag gå riktigt snabbt. Men det här, alltså laga mat för 70 gäster, man gör det aldrig utifrån en mystery box. Så det är klart att jag skulle gå mycket snabbare om jag skulle jobba i en restaurang. Jenny, varsågod. Ja, det som jag gillar är din teknik med kycklingen. Det är ett jättebra jobb. Det är väldigt svårt att göra det som du har gjort. Och väldigt smart att ta den här löken och aprikoserna i kycklingen så att man hjälper kycklingbrösten att verkligen behålla sin saftighet. Så det tycker jag är jättebra. Gott kryddat med saffran runt. Tack. Kycklingen känns mycket finare än jag förväntat mig. Det har bara känts som en stor lättnad. Pia, varsågod. Min tur? Nej, jag tar min tallrik och springer. Du skakar på huvudet direkt. Ja, du vill inte säga något. Jag ska vara helt ärlig mot dig. Jag tror att du tycker det här är sämre än vad jag tycker. Men kycklingen är torr. Men det smakar gott. Tack. Jag vet att jag är självkritisk. Jag vet ju det. Men jag vill ju leverera perfektion. Jag vill inte vara en medelmåtta. Jag vill inte vara bland de sämsta. Mm. Det är glans i den här. Det tyder på att den är saftig. Ja. Jag är nog lite nöjd med det här. Det kändes, jag var på rätt spår från början kände jag. Ja, jag fick till det. Det känns fantastiskt. Skynda. Kycklingen är fel, den är inte tillräckligt knaprig. Den ser bara blek och tafatt ut. Den här kycklingen som du ser här, den är inte färdig. Den är alldeles röd här inne. Ja, jag ser ju. Tack.
Ja, men vad fan, hur många gånger har man inte gjort en kyckling? Och en sån här grej, så ska de öppna och så är det fan. Det är bara rött rakt igenom. Vi är topp 12 här. Och så står man och serverar en sån sak. Jag skäms rakt in i hjärtat, så skäms jag. Marcus. Madeleine, varsågod. Carl. Magnus, varsågod. Tack. Utifrån att det här är råvaror som jag är ovan med, så tycker jag att jag gjorde okej ifrån mig. Det är inte tillräckligt tillagat. Det är fortfarande torrt. Okej. Det här sitter ja. Stenhårt här. Det var inte din bästa dag idag? Nej. Tack. Tack så mycket. Sluta peta för helvete. Den är klar, jag vet det. Tack. Magkänslan säger att jag har en jasså rätt. Ingen succé, inget magplask med... Jag saknar en sky, en sås. Lite torrt. Bland det bästa idag. Bland det bästa idag? Yes! Varsågod Anders. V. Upplägget är min styrka. Och det hoppas jag att jag kommer långt på. Och jag jobbar ju bara med vackra saker. Hela dagarna. Jag jobbar som trädgårdsmästare. Eftersom jag älskar grönt. Så är det ju grönsaker som ligger mig väldigt, väldigt varmt om hjärtat. Grönsaker kan man ju variera i all oändlighet. En morot kan du laga till på 50 sätt. Det kan du inte med en köttbit. Och jag tror nog att det är där som skiljer kocken från mästerkocken. Kan han hantera grönsakerna på ett rätt sätt och ett kärlekfullt sätt, så tror jag nog att man kan komma väldigt långt. Ja. Det är nog fara och färde lite grann, är du? Oj. Anders. Slarv. Din slarver. Får jag fråga alltså, vad sa jag inledningsvis där? Med kyckling, vad man ska tänka på? Att det ska vara, den ska innehålla färdig och inte få vara rå. Det är dumt av mig, jag vet. Ska jag höja rösten nästa gång för du förstår vad jag säger? Gör det. Okej, Anders. Tack. Tack. Men jag vill inte äta det där för jag är rädd att bli sjuk. Jag vet. Ska jag säga sådär, floskel, du kan mycket bättre. Jag vill inte heller äta det där. Kycklingen är rå. Det äter man inte. Jag kan absolut mycket bättre än så här. Då har vi provsmakat på alla era rätter. Några har lyckats riktigt bra, medan andra... tyvärr, absolut inte kommit upp till den nivån som vi förväntar oss. Jag har ingen aning om hur chanserna ser ut om vi får en ny tävling eller om någon bara åker rakt ut. Men om det är någon som åker rakt ut så är det jag. Kan jag få be Anders J komma fram? Och så skulle vi vilja att... Carl kommer fram. Anders. Carl. Ni var bäst idag. Grattis. Ja, rent krasst betyder det att man får slippa risken att bli eliminerad. Men personligen så betyder det något enormt. Fan, jag var bäst av de bästa. Det är ju enormt. Fan, vad kul det är. Ja. Oh, det är så skönt. Det är så spärrar som släpper, för det är en sån oerhörd anspänning och sen så får jag ändå kvittot på att man gör något bra. Det är skönt det.
Då skulle jag vilja be Stina att komma fram. Anders V. Hanna. Och Helena. Det här känns inte bra. Min intuition säger mig att ni vet varför ni står här nu. Ni har gjort det sämsta resultaten av 12 personer idag. Vilket kommer att innebära att ni får kämpa inbördes i en så kallad elimineringstävling. Elimineringstävling? Ordet eliminering låter ju väldigt så här, hårt. Men jag tänker ge revansch nu. Men vad betyder det liksom? Samtidigt kan inte jag klara av att göra sådana här under press. Då ska inte jag vara här. På riktigt, så är det. Jag menar, det är en sån här tävling. Det är bara att förstå det. Men det känns jävla trist alltså. Det känns skittråkigt. Jag äter så mycket kyckling så att jag borde snart få fjädrar. Så det är väl klart att jag borde väl veta hur man lagar till kyckling. Det är dåligt av mig. Men jag vill inte åka hem. Jag vill vara här och laga mat. Men det är det som gör det så fruktansvärt viktigt. Er utmaning kommer att bli att tillaga en moule marinière. Okej, och vad är det? Perfekt! Jag har svart bälte i det. Nej, jag orkar inte. Jag har aldrig gjort det. Jag har ingen aning om vad jag ska göra. Jag har aldrig gjort det. En av hörnpelarna i fransk gastronomi. Fiskarhustruns musselgryta. Kan tyckas vara en ganska enkel uppgift. Men det är inte så lätt. Nu fodrar vi en enorm finish på detta. Alltså i själva de här musslorna finns så mycket smak. Så det gäller att framhäva musslorna. Inte dölja dem och plocka i en massa som inte har där att göra. Sen fodras det också på ett gott hantverk. Ni ska göra krutonger och ni ska presentera dem snyggt skurna. Och de ska vara helt frasiga och helt torra och inte fettdrypande. Den som inte presterar kommer att lämna Sveriges mästerkock ikväll. Nu är det allvar på riktigt. Ni kommer för 45 minuter på er och tävlingen börjar nu. Strategin. Det behövs ingen strategi på det där, för det kan du väcka mig klockan 3 på natten när jag går upp och gör det. Jesus, jag vet faktiskt inte hur man gör. Det som jag vet i varje fall är att man tar inga muskler som är öppna. Prio 1, Stina. Lugn och fin nu här. Ingen storm. Ingen kasta skede till höger och vänster. Utan försök vara strukturerad nu och tänk efter. Vad är det du ska göra? Jag har 3 saker direkt som jag ser så här i början. De har precis kommit igång nu. Det är att ingen har satt på kastrullen så den är het som satan. Vilket är nummer 1 i den här rätten. Sen är jag orolig för att de kommer och vara mesiga med vittvin. Det ska vara ymnigt med vittvin så att de floffar upp. Och så att vitlöken är fint skuren. Det är sådana små detaljer i det här. Men nu utgår ju ni ifrån att det är någon som har gjort det tidigare. Har de gjort det tidigare? Är det den som har lagat det? Det är jag. Jag måste fråga en sak allihopa här. Är det någon som tror att det här ska vara kall soppa? Eller eftersom ingen har satt på kastrullerna nu? Äta en varm rätt. Hej Leif. Hej Stina. Lycka till nu. Och så visa farbror Andersson att det här klarar jag med glans. Hoppas så. Ja. Musslorna är väldigt fina. Ja, gud, de är jättefina. Jag såg att ni stod och gick igenom varje mussla och så vi inte hittade några som inte var bra. Nej. Det är duktigt gjort. Så ska man göra. Jaha, hur går det här då? Det går bra. Ja. Är du säker på det? Ja, men jag är ju från västkusten, sånt här äter vi.
Jo, men det är ju Halland du kommer ifrån, va? Ja, men det är ju jävla skillnad. Det är bara Halland. Ja, men Halland är Halland liksom. Ja, men det är inte så långt ifrån. Han retar mig för att jag är hallänning. Jag är ingen riktig göteborgare. Kungsbacka räknas inte. Ska du göra det här bra? Ja. Annars är du snart hemma i Halmstad, förstår du. Ja. Nu är det 20 minuter kvar. Mer än halva tiden har gått. Kämpa på nu, lite energi. Kom igen nu. Men där kan det vara det sista ni gör i Sveriges Mästerkock. Visa att ni vill vara kvar. Ge järnet. Ta på kraften och plocka fram det som krävs. För att gå vidare. Jag måste göra det. Det är klart jag måste. Jag måste fokusera och vara lite mer lugn. Inte vara den här stormstina. Okej, då blir det lugna stil. Ja, jag måste vara det lite mer så. Känner du allvaret? Ja, det gör jag. Jag gjorde inte bra från mig senaste, så nu känner jag att jag är sugen på revansch. Hur känns den här uppgiften? Det känns kul faktiskt. Jag har inte lagat just det här, men jag älskar spaljur, så jag tycker att det är väldigt roligt. Krutongerna, ugn eller panna, de får inte vara fetindränkta, säger Leif. Mina brukar vara lite fetindränkta och då är det i panna. Jag kör 50-50. Några i ugnen, några på pannan. Så får vi se hur det går. Du har ju känts mätt glad hela tiden fram tills nu. Varje gång du har stått och lagat mat och liksom så här, det här var roligt, det här var roligt. Ja, men jag tycker det här är kul också. Känner du allvaret? Vet du att det är liksom absolut. Det? Absolut. Ja, men det är klart att jag gör. Men om jag ska fokusera på allvaret för mycket, då kanske det inte blir kul och då blir det inte bra. Ja, ja. Det är så jag tänker. Okej. Okay. Jag känner mig faktiskt relativt lugn. Förutom när Per kommer fram och börjar känna på plattorna och börjar vara så här lite aggro. Per, du kan inte smaka min soppa nu. Du får lugna ner dig och tjo. Jag känner inte vitvin, jag känner ingen vitlök, jag känner ingen schalottenlök, jag känner inte moules. Du ska dofta om de här grytorna, jag ska bli sugen. Det är blaskigt, det är tjafsigt. Vi ska åka ut allihop. Vad håller de på med? Oerhört frustrerande. Jag har ingen lagat musslor innan, men vad är frågan om? Jag vill ju också kasta sked. Vadå blaskigt? Mina kastruller doftade fantastiskt. Alltså så här vill jag ha. Det ska finnas en must i botten och de mindre grejer som pytsar man på eftersom. Och het panna. De kan inte, de har inte gjort det här. Så man kan inte begära utav dem, men det måste vi begära utav dem. Någon kommer jag lyckas. Anders fel längst ner. Möjligtvis att han är på gång lite grann, men okay. Andra är. Jag känner frustration. Det smakar mycket vitpeppar. Det smakar alldeles på tok för lite mussla. Jag vill ha mer musselsmak än fattas. Nu har vi 5 minuter kvar. Se nu till att vi har rätt konsistens på såsen. Rätt smak. Kör inte fram något blaskigt och halvdant. Svåra är att jag lagar inte maten till mig själv. Vad jag tycker är gott. Jag ska laga för vad någon annan tycker är gott. Och jag känner inte dem annan på samma sätt som jag känner mig själv. De duger säkert i Kungsbacka. 2 minuter kvar. Jag är så orolig för Hannas musslor. De kokar så länge. Men ta ifrån dem ur grytan. Ta bort dem. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Jag vet inte längre. Jag vet inte någonting vad jag tycker, känns det som. Så här. Åka hem, var kvar. Åka hem. Framför er står den rätt som antingen kommer rädda er kvar i tävlingen eller krossa er dröm.
efter pausen. Jag är fruktansvärt nervös. Jag tror inte jag har varit så här nervös på hela tävlingen. Hur har det gått, tycker du? Okej. Jag tycker soppan är jättegod. Jag gillar ju kanske inte lika mycket salt som er, så att jag är rädd att ni tycker att det är lite för lite salt. Du verkar lite tagen av stundens allvar. Men jag vill att det ska vara kul att laga mat, för jag tror man presterar bäst då när man känner att det är roligt. Nu vart det för mycket för mig. Varför är det här så jobbigt då? Därför att jag vill vara kvar. Jag vill lära mig saker av er. Jag vill lära mig mer. Många program kvar som jag vill lära mig på. Jag älskar mat. Helena? Ja? Jag tycker dina musslor ser väldigt goda ut, så vi ska smaka dem nu medan de är varma. Varsågoda. Tack. Det ser blaskigt ut det där. Gör inte det? Men det smakar gott. Och så har de kokat dem lite underkokta i det också. Då får man fram havsmaken. Frågan är om hon vet det. Att hon har kunde kokat dem lite grann så havsmaken finns här. Ja, det... Det kan man ju undra, va? Kanske att man hade önskat lite mer fräschör från vin. Om jag ryker på den här tallriken, då har jag gjort något, då har jag missat en väldigt viktig poäng i allting. Är du nöjd, Anders? Jag är väldigt nöjd. Så? Jag är nöjd med den där. Nästan kaxig. Nej, man ska inte vara kaxig när man lagar mat. Det är inget bra. Det håller jag med dig om. Mm. Det finns de som är det. Nu ska vi smaka. Tack. Tack så då. Tackar. Gott. Detta kan jag äta på vilken restaurang som helst. Jag tycker det är gott. Jag har svårt att sluta äta och jag tycker det är ett bra betyg. Jag skulle kunna äta hur som helst. Det här var otroligt gott. Jag vill att juryn ska godkänna min tallrik. Jag vet att den är inte perfekt, men det finns där i alla fall. Hanna, hur har det gått tycker du? Helt okej. Smakar det gott? Jag tycker det. Har smakat av noga? Ja, det har jag. Kanske hade önskat att jag hade fått fram musselsmaken lite mer, men jag tycker att det är gott i alla fall. Hur skulle du göra då? Ja... Kanske tagit mindre vin, eller låtit vinen koka ner lite mera. Vi ska passa på att smaka på det här medan det är varmt och gott. Mm. Tack. Tack. Jag tycker det här är rätt vattnigt. Krutongerna är hyfsat stekta, ojämnt stekta, men ganska goda. Man smakar ingen vitlök. Nej. Det är som den där översta på en gammal mjölkkartong som har stått. Hon har kokat musslorna bra. Ja. Alltså de är kokade av dem länge. Det känns okej, men det är mycket som inte är okej i smaksätt. Hur var det här då? Både och. Jag känner mig mer lugn, men jag är fortfarande jag är inte så nöjd. Jag tror bara att vi ska smaka på det här helt enkelt. Ja, då glider jag iväg. Ja. Glider du iväg? Jag tar gärna en skopa till. Tackar, tackar. Jag tror hon torsar i lite vittvin på slutet, för det kommer en liten syra bak i gommen. Känner ni det? Mm. Smaken tycker jag hon har fått till ganska hyggligt. Det här gör mig lite orolig när det är en trasig mussla i. Om det är slarv, att hon inte har rensat dem ordentligt, eller... Om det är så att den har gått sönder när de har kokat dem. Men det gör mig nervös. Det här får inte vara i en musselsoppa. Är det inte märkligt att en påse musslor, några lökar, lite vitlök kan vara så olika? Men det är det som är det magiska med det här att laga mat. Det är ju just det du säger. Samma råvaror, det är handlaget, det är känslan.
Jag vill mer. Jag vill lära mer och jag vill köra mer och visa vem Stina är. Någon kommer åka ut och det är jättetråkigt oavsett vem det blir. För en vecka sedan så lagade ni er första rätt här i mästerkocksköket. Och hittills har ingen behövt lämna tävlingen. Men det kommer förändras nu. Någon måste bli den första och det kommer bli någon av er. Anders. Det kommer inte bli du. Tack. Anledningen till att du var bäst idag, det var att du tog vara på alla de möjligheter du hade. Du utnyttjade verkligen musslornas fantastiska smak och försör. Du gjorde det bra. Tack. Lite skakade bra för mig, tycker jag. Du var ganska nära din rackare. Jag hörde aldrig om det. Det var bra gjort. Grattis. Tack så mycket. Han sa att mina musslor är skakande bra. Det betyder att jag gjorde dem bättre än vad han gör dem. Den av er som är tvungen att lämna Sveriges mästerkock ikväll är... Jättenervigt. Jag vill inte åka hem. Jag vill verkligen inte åka hem. Ja, planen var självklart inte att hamna här. Inte alls. Det är väl ingen som vill hamna här. Alltså jag vet ju att jag vill jobba med mat, så det är väl det som är så otroligt viktigt för mig att få vara kvar här. Hanna. Jag är ledsen för att det här betyder så otroligt mycket för mig. Jag vet ju att jag kan det här. Men ändå så just idag, när det gäller, så gick det inte. Min dröm är absolut inte krossad. Jag tänker bara ställa om och hitta en annan väg mot mitt mål. Och jag tror att ingenting är omöjligt, bara man har viljan. Så att jag tänker fortsätta laga mat och fortsätta satsa på min dröm. I Sveriges mästerkock om 2 veckor. Folk springer, tar tallrikar innan man har lagt färdig. Det är liksom lite kaos, va? Loge och service. Tack, kära vän.